Det här är Tusse, en 3-årig katt som bor på landet. Hans jobb varje dag är att jaga iväg möss. Så nu ska han ut och arbeta. Men misslyckas du så att jag upp dig. Sluta skrämma Tusse. Annars. Tack så mycket Mimmi. Om du vill kan du få följa med mig hem. Du får gärna sova här ifall du vill. Och vad snällt av dig! Se ni imorgon, Tusse.